Han dränker kvinnor i sperma. Smittad sperma. Ikväll pratar vi om HIV-mannen. Det här är Efterlyst och jag heter Hasse Aro. Du är HIV-mannens senaste offer. Jag såg honom! Han såg exakt ut som fantombilden! Ja, var det allt? Sen, vet du, sen sa han: akta dig så jag inte har oskyddat sex med dig så du får HIV. Och då förstod jag, det är HIV-mannen! Nej, vad obegripligt otäckt. Leif? Ja, det är... Jag har ju läst på om det här och det... Jag håller på att skjuta mig själv på foten, men det kan man ju liksom, det, vi hade ju också så här, jag kommer ihåg Motala polisen, det var en, ja, det, jag minns som en konstap i Borefstaden brukar jag säga det, var, men jag ser ju också en analys i det här, och det är en förskärare, det var, jag har en tapet från Christer Petterssons gamla, tack. Vi har bilder på när HIV-mannen flydde från Stockholm hals över huvud. Vi varnar känsliga tittare. Gråt inte, jag är polis. Ja, nästan. Och jag lovar att jag ska korsfästa den där jäveln med mina bara händer. Om det så blir det sista jag gör. Ring om du har sett något, ring. Jag heter Hasse Aro. Hasse mein Schatz, det är jag. Laserman! Har du knäppt några svartskallar på sistone då? Vad säger du? Ja. HIV-mannen, jawohl. Jag är 100% säker. Skynda er hit. En rosa taxi? Ja, mein Führer. Den är här. Vi är på väg mot Partille där HIV-mannen befinner sig. Det är skrämmande. Det är obegripligt. Men jag heter Hasse Aro. HIV-mannen. Jag heter Hasse Aro. Spelet är slut. Jag heter Hasse Aro och står här med ett av HIV-mannens offer. Det är obegripligt tragiskt alltihop, eller hur? Det kom som en chock när han berättade att han... Var HIV-mannen? Inte var HIV-mannen. Skrämmande. Jag förstår inte. Det här måste vi gå till botten med. Ingen lämnar lokalen innan alla kommit upp här och HIV-testat sig. Sanningen ska fram. Jag är Hasse Aro.